Hej allesammans och välkomna till den första videon med adventskalendrar. Om ni har hängt med mig på kanalen i några år så vet ni att jag öppnar en herrans massa kalender varje år. I år börjar vi med den som brukar vara bäst. Och det här är The Body Shops stora kalender. Body Shop har 3 stycken kalendrar i 3 olika storlekar. Det här är alltså den största. Och jag kommer öppna alla 3. Så de bör ligga ute på kanalen om inte exakt nu så när som helst. Så kika på dem, jag kommer spela in dem nu i rullande takt. Innan jag fortsätter så vill jag bara säga att jag kommer tävla ut en sån här stor kalender med till någon av er helt enkelt. Så för att vara med och tävla så är det bara att kommentera på den här videon eller några av de andra 2 Body Shop kalendrarna videorna. Sedan kommer jag att dra och kontakta en person som jag kommer att tävla ut den här till. Jag har också tänkt att om jag når 100 000 visningar på den här videon, vilket jag hoppas, då kommer jag tävla ut 2. Och jag kommer dra de vinnarna lite närmare jul, kanske mitten av, nej men början av november kanske, så att ni hinner få hem dem i tid givetvis. Den här kalendern som är den stora, för det första, hur jävla fin. Body Shop dödar med paket, alltså med förpackningen i år. Den är helt magisk alltså. Wow, wow, wow. Det är 25 luckor i den här för att i många delar av världen så firar man jul den 25 december. Vi firar ju på julafton liksom. Och jag är orimligt taggad. Det här brukar vara den bästa av alla kalendrar. Det är inget svårt att veta att jag brukar tycka det. Jag kommer också starta en spellista här nere som ni kan spara och fortsätta titta på när jag öppnar fler kalendrar i år. Men vi kommer alltså börja med de här 3 ifrån The Body Shop. Så jag hoppas att ni taggade är med och tävla, men nu så skjuter inte på det här utan vi fortsätter. Vill ni köpa kalendern, använd min reklamlänk så stöttar ni mig och kanalen. Och jag vill också säga att det kostar ingenting i det här. Det finns inga rabattkoder på adventskalendrarna. Och man kan också klicka i att hämta i butik. Så ni kan köpa dem på internet, betala och så gå och hämta i butik. Men nu kör vi igång. 25 luckor, let's go. Jag vet att kartong nummer 1 är här. Så let's go. Vi får se hur jag klarar det här med klorna hörni. Första kartongen är superfint. Det är ett litet hus. Oh yes. Okej, jag kommer stoppa tillbaka alla grejer i kartongerna sen och putta tillbaka dem för att jag har ingen ställe att ställa dem på. Det här är alltså The Body Shops Banana Truly Nourishing Hair Mask. Det är helt sjukt att de börjar så här strongt alltså. Det här är en av Body Shops bästsäljande produkter, kostar 195 kronor om jag inte missminner mig. Fruktansvärt bra. Älskar denna. Den är återfuktande, gör håret mjukt och lent. I love it. Jag har använt den här 1000 gånger, det står den i min dusch nu. Jag brukar prata om den, det är empties med jämna mellanrum. I love it. It's the best. Okej, riktigt strongt att börja så här Body Shop. Så då pluttar vi tillbaka den där. Nummer 2 är inte långt bort. Åh, gud. Jag älskar att öppna kartonger. Om ni undrar vad det är som låter i bakgrunden så är det min hund. Oh! Okej, nästa produkt är en liten handkräm med coconut scent. Det här är alltså de små handkrämen, de kostar 50 kronor styck. Och coconuten är en jätte populär doft. Jag gillar personligen inte coconut jättemycket, jag föredrar shean om jag vill ha något lite mer nötigt. Men jag vet att många skulle tycka om den om de fick välja. Super nice. Gud vilken fikantong. I love it. Nu ska vi se här vart nummer 3 är. Det här är det jobbiga med att behöva, vad ska man säga, oj nu slängde jag något på marken. Att behöva visa er eller sådär, jag vill ju kunna, så att ni ser kalendern, det brukar ni alltid be om. Det här är alltså kartong nummer 3, The Lanes, gud vad fin, alltså artworken på den här är fantastisk. Då ska vi se. Okej, nästa är också en ny produkt ifrån Body Shop som vi släppte tidigare i år. Jag jobbar ju på Body Shop för er som inte vet det. Det är därför jag kan väldigt mycket om Body Shop och det är ett av mina favoritmärken. Det här är The Body Shops Drops of Youth, Youth Concentrate Sheet Mask. Det här är alltså en engångs sheet mask med fantastiskt mycket fukt. Väldigt, väldigt populär produkt igen. Kostar 70 kronor. I love it. Och om ni undrar då varför jag stoppar tillbaka dem i kartongerna är det för att jag inte har plats här. Plus att jag faktiskt tänker att jag kommer öppna de här lite närmare jul. Så att jag får lite mer julkänsla. Jag vill bara att ni ska få se allting. Det här är nummer 3 alltså. Nummer 4. Det värsta är att när ni sitter och tittar på det här så ser ni vart de är innan jag gör det. Det kan jag lova. Nummer 4. Någonting lite mindre igen tror jag. Nu ska vi se här. Vissa kartonger är lite svårare att öppna. Okej. Här är det ett Shine Lip Liquid, oj, i färgen Apple Taffy, som är en av våra
bästsäljande produkter. Alltså, ärligt talat, alltså i sminket. Det är ett läppglans. Både köp gör några av mina favoritläppglans, vilket ni har sett om ni har sett min... så här, om jag bara får välja en produkt i varje kategori, så är läppglansen både shops variant. De är inte kladdiga, de är inte så här tjocka eller goopy i kanterna på läpparna. Väldigt bekväma. Jag har den här redan, så den här kommer jag att ge bort till någon. Den är en brun neutral färg, väldigt väldigt fin, passar de allra flesta människor. I'm excited! Om ni inte har hört mig öppna adventskalendern, så vet ni att det här går inte över. Nu är jag så här upppumpad till jul. Glöm inte bort att prenumerera om ni vill se fler adventskalendrar. Nu ska vi se, det där var nummer 4, eller hur? Vart är nummer 5? Den är här nere. Nu ska vi se om jag kan sticka in klorna här någonstans. Och ta ut den. Det här är the struggle med klor. Nu ska vi se. Kom igen bubbis. Kämpa med mig. Nej. Nummer 5 vill inte komma ut. Har jag någonting att peta med? En pincett? Kanske. Ja. Nu då. Nej! Gud, nu ska jag få ut den här. Det här är the struggle. När man börjar plocka ur de här sen, så är det lite mer plats i den. Jag nyper den. Okej, det är någonting tungt här, jag ska fixa till kartongen. Det här är alltså nummer 5, återigen ett fint litet hus. Jag öppnar den nerifrån. Ooh, en av mina favoritprodukter också. Det här kan jag aldrig ha för mycket av. Det här är Camomille Gentle Eye Makeup Remover. Så har ni säkert sett 1000 gånger på min Instagram. Om ni följer mig där, så gör jag såna här små hudvårdstutorial. Det här är min favorit på till exempel en sån här look, där jag behöver ha bort glittret innan jag rengör ansiktet. Sjukt bra produkt, I love it. Really, really great. Jag gillar att de har mycket ikonprodukter i år. Det känns som att det här är sjukt. Det är också en full size, vilket är nice. Om jag får in den här igen. Om jag inte skulle få in den, så är inte det hela världen. Nummer 6. 666 här uppe. Då ska vi se vad detta är. Ja! Det här är en av de nya dofterna. Det här är en av juldofterna. Och jag har inte doftat på den här än. Det här är, vi har inte fått de här till butiken än. Det här är The Body Shop's Softening Body Butter i färgen, eller i doften, Juicy Pear. Nu ska vi se. Oh, motherfucker. Snacka om päron. Ganska neutral, ganska fräsch päron, inte speciellt sött, inte så tung, utan väldigt, väldigt... Mm, luktade fantastiskt gott. Älskar juldofterna. Jag vet vad de andra två är för juldofter. Alltså jag har hört mer om de noterna, men päronet var riktigt bra. Doftade lite päronsplitt. Det brukar komma jättemycket olika saker i liksom juldofterna, så de ser jag fram emot att testa så fort de kommer till butiken. Handlar alltid mycket vid jul. 6 var det, 7 har vi här, inte så långt bort. Oj då, 9 har vi där också, jag får väl kanske... Jag plockar ut 9 där, oj då. Nu ska vi se, 9 åkte ut. Det vill jag inte fuska. Wait for me baby. Det är, oj då, nu är det alltså nummer 7, den där får åka ner lite så länge. Nummer 7 är, oh, nästa juldoft! Det här är en liten duschkräm, och det här är Warm Vanilla, och för er som var på Body Shop förra året och luktade på juldofterna, så kommer ni bli mycket glada. Det vi sålde allra mest av då var doften Vanilla Marshmallow. Och jag fick höra, det här är Warm Vanilla, att det här ska vara typ mer eller mindre samma doft. Åh, gud, det är exakt samma! Mm. Okej, den här kommer jag köpa hela linjen. Förra året köpte jag en hel del från Vanilla Marshmallow, men de börjar ta slut. Jag har några produkter kvar. Åh, wow. Okej, jag älskar den. Kommer köpa 100, det är en väldigt väldigt söt vanilj som brukar vara väldigt väldigt populär. Nu ska vi se här. 7:an puttar vi tillbaka in här. Ska vi se. 9:an kan ju ligga kvar framför mig då. Så kan jag ta den strax. Det är 8:an först, jag ska bara hitta den. Story of my life. Där är 25, 13, 11, 12, 19, 10, 8. Det är någonting stort. Something big, that's the way I like it. Nu ska vi se, åh, någonting tungt, åh. Nej! Alla som vet, alltså som följer mig vet att Shea är min favoritdoft. Det är en full size Shea body butter. Alltså jag går igenom de här som fan. Det här är min absoluta favoritdoft ifrån Body Shops ordinarie sortiment. Det är en nötig, ganska neutral doft som de flesta tycker om. Alltså den är fantastisk, gud vad glad jag blir. När det är en full size produkt så här, speciellt en produkt som jag använder
hela tiden. Jag smörjer mig med body butter som aldrig förut. Det har jag alltid gjort, även innan jag jobbade på body shop. Åh gud, vilken jävla dag hörni. Än så länge så är det här den bästa body shop kalendern jag någonsin öppnat. Oj, nian är det sen då, den hade öppnat sig lite. Oh, okej, okay. Det är en liten storlek på coconut scrub. Det här, de kostar 60 kronor, förlåt att jag glömt att säga vad allting kostar. Men jag försöker om jag kommer ihåg det. Det här är coconut scrubben, kostar 60 spänn. Jag gillar inte coconutdoften så jag kommer inte öppna den, kommer ge bort den till någon. Men det är en väldigt bra skrubb, det är inget fel på skrubben. Det är bara det att jag är inget jättebig fan av coconutdoften. Men fenomenalt bra. I'm excited, nu ska vi se om jag kan ploppa in den här där den hörde hemma då. Gud, tankeverksamheten är ju på topp. 9, vad hade vi sen? 10 har vi lilla tomten i hörnet. Åh herre, det var en sån här bus igen. Vi ska se här om jag kan mottla in han. Lite våld, eller mycket våld kanske. Men gud, nu då. Så, också någonting tungt. I'm excited. Oh, damn. Det här är en full size, full storlek. Gud, det är bara full size i den här. Nästan alltså. Av strawberry shampoo. Och jag använder Shea shampoo och balsam för det passar bäst mitt hår. Jordgubben är till normalt hår om man inte har speciellt oljigt eller speciellt torrt, utan bara normalt. Luktar väldigt väldigt mycket jordgubb. Det är jordgubbsdoften, den är väldigt väldigt populär. Jag vet att många gillar doften jordgubb. Tror inte att det är någonting jag kommer använda. Kanske när jag ändå har det nu. Men jag gillar verkligen Shea shampoo och balsamet. Så ja, 10 var det. 11 har vi här uppe. Jag gillar de här kanterna här som är lite så här tejpade, för då är det lättare för mig att plocka ut dem. Det här är alltså nummer 11. Oh, också en riktigt bra storlek och populär grej. Det här är handkrämen i doften Moringa, som är en väldigt väldigt blommig doft som luktar väldigt mycket. Återigen en av Body Shops bästsäljande dofter. Fruktansvärt populär. Älskar blommor, älskar denna. Gillar man en blommig doft så kommer man gilla denna. Och den är full size 100 ml. Den kostar vanligtvis 100 kronor. Vilket är bra. Ska vi se här om jag kan få in dig igen, Bubblis. Nu är vi snart halvvägs. Nästa blir väl typ halvvägs då. 12an. Där är 13. 12 är här uppe. Vad kan det vara, tror ni? Oh, jag är så excited. Ohoho. Återigen en full size på en av Body Shops nya produkter. Den här vet jag kom i bland annat Glossy Box boxarna när den släpptes. Det här är Body Shops nya moisturizer och det är deras carrot cream. Det finns också en rengöring i den här. Kanske kommer vi få den också, jag vet inte. Kostar 195 kronor. Har inte testat så mycket själv. Jag har givetvis känt på den och så. Jag tycker att den här är mer riktad mot tweens, alltså tonåringar. En, alltså mig 25 plus, jag vill gärna ha lite anti-rynk liksom. Men väldigt väldigt populär, tycker om doften och luktar väldigt, vad ska man säga, naturligt eller vad man säger. Super super härligt. Och ja, superkul att få en full size utav den. Då kommer jag absolut kunna testa den lite mer än bara på jobbet liksom. Det har varit en sån där kräm som är så här, jag är intresserad och jag vill veta mer. Men jag har inte riktigt använt den på heltid själv, om ni hänger med. Då ska vi se, ploppar vi tillbaka den. 13 hade vi här nere ju. Så nu ska vi se, den känns också tung. Okej, okay, amazing, bra jobbat Body Shop. Det här är också jordgubbsserien. Det här är balsamet till schampot. Jättekul, bra idé att köra just jordgubb eftersom det passar de flesta hårtyperna. Om man inte har extrema, du vet, åt något håll. Extremt torrt, extremt oljigt. Superkul att få samma där. Samma som jag pratade om schampot, att de är, de är väldigt härliga, men jag har inte använt dem alltså hela tiden själv liksom. Much excited. Vad har vi sen då? 13 var det. Då är det dags för 14. Nej, där har vi 14. Åh nej. Det är en sån här hörnbus igen. Kan jag? Åh nej. I am so stressed. Jag vill bara öppna alla. Men man får ju vara lite så ni hinner tänka bland alla mina ord. Så, jag pluppar ut den. Kom igen. Så, 14. Också, den här känns också jättetung.
Okej, en full size duschtvål i doften British Rose. Duschgelarna är ju extremt populära också från Body Shop. Kul att de skickar med den. Jag hade gärna sett full size i juldoften, men rosen är väldigt populär. Alltså ja, jag förstår att de väljer en sån. Kul. Duschgel är ingenting som jag behöver mer. Jag har lådor efter lådor efter lådor med duschkrämer. För det är någonting som jag tror att de flesta som jobbar i en Body Shop eller något annat liknande kan relatera till, att sånt köper man hem som aldrig, aldrig, aldrig förr. 14 var det. Vad är det efter 14? 15. Den är här nere. Oj, jag fick nyfan lite. Vegan Delicatessis. Gud, vilken söt cykeln och allt. På varje sida förresten så står det ett så här feministiskt eller någonting bra som kvinnor har gjort. Sjukt kul tema på kalendern. Alltså Body Shop, du är sjuk. Det här är den nya White Musk parfymen i 30 ml, alltså en ganska standard storlek. Det är en, alltså det luktar musk blandat med blommor, det är en väldigt blommig doft. Väldigt, väldigt härlig. Jag gillar, även om jag jobbar på Body Shop, förlåt om jag butchade, men det finns en som heter White Musk Lu. Lu. Man säger någonting fint, men det är en väldigt frisk och somrig variant på White Musk. Och det här är då den nyaste som heter Flora. Sjukt kul att de skickar med en hel parfym. Jag vet att parfymer är väldigt, väldigt individuellt, men också väldigt, väldigt lätt att dofta på den. Och gillar man den inte så kan man alltid ge bort den. Det är en toppen present verkligen. Så mycket bra. 15 var det. 16 söker vi nu då med I spy with my little eye. Where you wait. 24, 4, 17, vad skulle jag ha, 16? Men vad är 16 då? 18, 19 var en liten än. 8, men gud, vad är 16? Det här är så jävla standard mig om ni har hängt med. Där var 16, han gömde sig. Han är en liten än. Gud, alltså de är så söta i år, kartongerna. Jag kommer spara den här alltså. Men gud, hur öppnar jag dig? Okej. En av mina favoriter. Det här är Japanese Camellia Velvet Moisture Body Cream. Det här är från spa-serien. Väldigt, väldigt härligt. De här små rackarna kostar 75 spänn om jag inte missminner mig. Verkligen favorit. Alltså den här krämen är som en blandning mellan mousse och kräm. Den är verkligen velvet. Den är väldigt, väldigt mjuk om man kan så. Doftar kamelior, alltså blommor. Väldigt, väldigt härlig. Kul grej. Måste ju vara lite mini sizes, kan ju inte, allt kan ju inte vara full sizes även om vi typ bara har det. 17 17 17 17 du. Oh, min favoritborste från Body Shop. Body Shop har kanonbra borstar tycker jag. Jag har massa olika borstar. Det här är en av de borstarna som jag använder allra, allra oftast. Jätteglad att ha en till. Det är den platta, älskar att använda när jag gör cut creases. Har använt min egen i morse när jag gjorde det här. Jättebra packa på skimmer med. Super, super kul att ha en till. Det fick vi förra året också tror jag. Men det är en sån där pensel som jag använder väldigt, väldigt mycket. För att jag gillar platta borstar. Någonting som alla har användning för om man sminkar sig. 18 har vi här nere, nu ska vi se. Man kanske ska ta en under uppifrån. Så, 18. Han känns också tung. Nu ska jag se här. Skojar de med mig? Och i helvete. Det här är Oils of Life som är en av de dyraste linjerna vi har på Body Shop. Deras dagkräm. 50 ml full size. Oh my fucking god. Alltså, what? Den här kostar typ, alltså nu, jag kan inte det här priset helt huvudet. Vi har väldigt mycket skincare på Body Shop. Jag tror att det är 325 eller 355. Sjukt bra. Alltså, wow. Jag behövde en ny sån här faktiskt. Det är en av mina favorit hudvårdsprodukter från Body Shop. I'm excited, wow. 19, den har vi ju sett. Det har vi redan kommit fram till att vi hade sett. Men, jo men det var en liten nusken. Han var smal, där ja. Jag visste att vi pratade om han. Känns som att det skulle kunna vara en läppprodukt. Eller en eyeliner den här kanske. Läppprodukt, jag hade rätt. Cherry Gum. Det här är, den här har inte jag tror jag. Det här är ett läppglans med väldigt, väldigt mycket färg. Den är väldigt, väldigt högpigmenterad, high shine. Väldigt, väldigt bekväm. Jag älskar att ha bara en läpppenna och den här. För ibland använder jag ju produkter som är från jobbet som inte jag nödvändigtvis har hemma. Och den här är så himla härlig. Det är en röd, en ganska rosa röd. Väldigt, väldigt fin. Glad att få den, för jag har inte den sedan tidigare tror jag. Så det var ju roligt.
spännande. Spännish. 1920 har jag här. Också en sån här lång kartong. Okej! Okay. En av Body Shops nya face mists. Det här är Rose, jag tror att det är den som vi säljer mest av. Nej, kanske kokos. Men det här är en face mist som ger fukt och mycket glow. Väldigt populära, kostar 85 spänn. Perfekt att ha i handväskan. Älskar. Har inte alla, men väldigt många. Min personliga favorit är nog rosen eller mandarin. Den är asfet. Den här är nice, I like it. Kan aldrig ha för mycket face mists. Och det vet ni om ni har sett min makeup collection. Så har jag alldeles många face mists. Så vi tar en till på det. Nu har vi 5 stycken kvar. 21 söker vi nu. 25. 3, nu ska vi se här. 20, 22, här är 21. De här var svårare att få ut än de andra, kände jag. Vi ska se här om jag kan lura. Också någonting tungt. My god. Nej! En full size på bodyyoghurten. Den här har vi sålt, jag vet inte hur många tusen i sommar. Alltså det här, alltså inte just den här doften utan produkten. Bodyyoghurten är en lotion som är i gelform. Sjunker in på typ 15 sekunder, helt kladdfri. Fantastiskt om man är som min äldsta syster till exempel, som inte klarar av att vara kladdig ens en minut. Fantastiskt. Rosen är nice, inte personligen en favoritdoft hos mig, men absolut, jag tar det. Den här kommer jag använda a lot. Min favoritdoft på yoghurten är almond milk och honey. Den är bäst, det är den vita. 22, sa jag inte det? Nej, det var 25. 23 är där. 22, den hade vi här nere också. Bland fyrkanterna, de var svåra att få ut. Där har vi. Nu har jag hittat ett system på hur jag ska få ut dem. Nej. Men gud, ni måste köpa den här kalendern. Det här är det sjukaste! Alltså okej att de här kalendrarna har varit bra i några år. Body Shop äger på adventskalendrar. Alla som älskar Himalayan Charcoal masken, skriv en kommentar hur bra den här är. Den är så jävla bra. Jag har en lite känslig hudtyp. Jag brukar använda den här framförallt på näsan om jag använder den. Jag har den ofta inte hemma, jag har den inte hemma nu, så det är ju nice. Det är en djuprengörande mask som ger världens glow. Holy fudge. Många hudvårdare ska älska den här. Jag tror, i alla fall för några år sedan, att det var en av världens mest sålda masker. Jag tror att det antagligen är så fortfarande. Jag tror också att det är den produkten som vi säljer allra flest av. Vi säljer tusentals av den här. Den är så bra. Alla som använder den och sen kommer tillbaka till butiken bara, it was amazing. Så riktigt kul att de tog med just den masken. Förra året fick vi Japanese matcha masken som var ny förra året, så jag trodde att vi skulle få kaffemasken som är den nyaste i år, om jag inte missminner mig. Nej, kaffe. Men det verkar vi inte ha fått. Men det är, alltså, chocolate. You will love it. 23 är här. Kom igen. Men kämpa kartongen. Så. Lite lättare. Ja! Woo! Nej, men det här var 25. Jag fuskade. Okej, ni såg min reaktion. Vänta till lucka 25. Vi ställer den här så länge. Okej, jag puttar in den lite. Okej, jag fuskade. Man får inte fuska. Jag visste vad som var i 25. För det är alltid samma sak med en liten twist. 23 har vi på. Sorry. Don't be mad. Okej. 3 handkrämer. Lite excessiv. Men det här är den stora British Rose. Det är en stor. Den kostar 130. Återigen med rosdoften. Jag tror inte jag vill prata om det mer. Älskar handkrämerna. Rosorna inte min favoritdoft. Men riktigt, riktigt nice. 24. Oh, sorry kartongen. 24. Vad hade vi den då? 8 var där. 24 hade vi här. So sorry. Näst sista öppningen då är... Alltså... Jävlar vad sjuk kalender. Det här är en favoritprodukt ifrån Body Shop. Det här är Drops of Juice serum. Det här är ett fuktserum. Ni känner kanske igen flaskan om ni inte känner igen kartongen. Det här är ett fuktserum som ger galet mycket fukt, luktar fantastiskt, jättedryg, riktigt bra serum. Passar de flesta hudtyperna. I really really like it. Och nu kommer vi till den lilla kartongen då, som jag älskar allra mest. Och det är 2 saker här i, och jag ska börja visa den lite tråkigare fast fortfarande älskar. Det här är en sheet mask, och det här är calm sheet mask, och det här är
också en av de nya produkterna då. Vi fick ju en kitmask i början. Det här är den lugnande. Min favorit. Använder den här sjukt mycket. Det har ni också sett om ni tittat på mina Instagram tutorials. It's amazing. Och the best. Vad får vi varje år? Och Body Shop dödar. Jag har så många olika varianter av de här. Hårbandet. Alltså år är det alltså ett hårband som man håller upp håret då när man gör sin hudvård och så. Med gröna, alltså röda, ren öron. I will put it on right now. Oh my god. I'm in love. This is the best. Jag älskar det. Ja, det här är den bästa hittills i hela kalendern. Jag älskar dessa. Jag har råttan, renen, nej råtta är det inte, det är en mus. Massa grejer, den här ska jag använda i alla mina hudvårdstutorials från och med nu. I love it. Men jag ska inte tjata mer om kalendern. Jag hoppas att ni tyckte att det här var nice. Glöm inte bort att om ni handlar den här kalendern, använd min reklamlänk. Så stöttar ni mig, kanalen, dela den här videon, kommentera så är ni med och tävlar om er egen sån här. Om ni redan köper den och ändå vinner den, ge den till din mamma, din syster, din bästa kompis. Eller behåll allting själv och bara ös på med göttiga saker nu när 2020 är inte så långt bort. Fy fan, vad taggad det är. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en jättebra dag. Hejdå!